fel håll då. Ja, men häftigt att se när du kör liksom, du kan ju prata samtidigt som du kör. Det skulle jag, om jag skulle ge mig på det här så skulle det bli ganska tyst. Och det skulle dessutom inte fungera troligtvis. Forum. Idag är jag ute i Hälsingeskogarna utanför Alfta och ska titta på en prototypmaskin som går här bakom, en ekolog. Och det är framförallt hytten på den här maskinen som är nytt. En 590G som går här, G-serien, prototypen i G-serien. Jag ska gå och kika lite och se hur det ser ut. Häng med! Nu är vi ute och tittar på en prototyp här, Emil, ja. Emil Forsblom från Ekolog. Yes. Och den här har gått några veckor. Den har gått några veckor här hos Emil Perjans. Ja, och ni har kört den lite grann. Och, det som är stort på den här är ju den nya hytten. Exakt. Ja. Men du har ju en hel del uppgraderingar som kommer redan i höstas på, vi kallar för F2. Ja, G-serien. Ett och ett halvt år har de hängt med oss. Framförallt när vi står här har vi den nya bakgrundsinformationen. Ja, du får berätta om det. Ja, det är ett och ett halvt år sedan då införde vi då sagt en ny bakhustransmission och vi fick ju ökad dragkraft. Jag tror det någonstans ökat 2 ton, ja. Ta lite. Men framförallt så är det ju då 2 stycken variabla hydraulmotorer, en på varje sida, istället för en fast deplacement. Så det är en planetväxt med en variabel hydraulmotor i vände på varje pendelarm. Och de styr vi då individuellt. Och det ger oss ökad dragkraft, ökad hastighet och så kan vi göra en antispinnfunktion, som vi kallar det. Utan att det är hårddiffat så är det antispinn istället. Exakt. Så att det greppet vi känner av, om det snurrar och spinner, då flyttar vi över kraften till den som håller greppet. Men sen så ytterligare en detalj som kommer, som du berättade om förut här, när det gäller pendelarmarna här, som är en nyhet. Från GC:n så går vi också över på gjutna pendelarmare. Ja, det här är inte gjuten, men... Jo, den är gjuten. Det är gjuten. Ja. Håll den där, okej. Den svänger in här under hjulet. Ja. Så det kommer komma under GC:n. Ja. Sen har vi kvar servicevägar och sånt när vi ändå står här så, som vi införde på F2-serien. Ja. Större trappsteg, serviceplattform, handtag så att det ska ju vara lätt att klättra på en maskin. Nu ska vi liksom, bra med handtag och bra med fotsteg. Lätt och säkert. Exakt. Men det är hytten vi ska titta på den här egentligen. Ja. Vi går in och kollar den. Vi går in och kollar på den. Ja, thank you.
vi den. Där har vi den då. Den nya hytten. Ja. Jag ser att det var storsknappen. Där har vi den. Så där. Och det första man tänker på när man hoppar in i den här hytten, det är ju att vi har tagit bort alla knappar. De flesta förare som har provkört säger det är ju att vad rent det är. Ja. Och det är det ju verkligen. Vi flyttar upp allt till joystickarna, nya paletter och sen flyttar in allt i en skärm. Ja. Så att det är bara två skärmar i den nya hytten. Vi har radio och backkamera där nere och sen har vi då vårt nya styrsystem Nexi. Mm. Som har hängt med oss i 1,5 år nu. Ja. Så ett helt nytt innovativt styrsystem. Touch. Enkla inställningar, kraninställningar. Vill man att bommen ska gå fortare upp, då trycker man bom upp. Och sen långsammare och snabbare. Mjukare och aggressivare kran. Ja, enkelt. Lätt begripligt. Sen finns det ju en hel del andra hyttfunktioner som är nya. Hela hytten är ju ny och ombonad. Just på den här så har vi uppvärmd vindruta och uppvärmda vindrutetorkare. Och så kommer den i version med golvvärme också sen, eller? Exakt. Mm. Ja, då lite praktiska utrymmen runt omkring, jag berättade för det också. Ja, vi har sockrat med flaskhållare, fack i dörr. Det finns i så här i dörren. Bakom handskarna här så finns det 12 volts uttag, USB-A, USB-C. Finns det. Och sen framförallt så kan man ju rotera stolen. Ja. För att äta sin mat här bak. Okej. Restaurangläget. Här har dukat upp redan igen. Vi ser om det har någonting i kylfacket här också. Ja. Så har du värmeladan här nere. Ja. Ja. Alltså här. Det är bara att dyka upp och ha det mysigt och bra. Kan man hänga jackan här på tork. När man är ute och kör. Ja. Och sen är ju alla paneler också väldigt lättutkomliga. Så just säkringar och sånt där. Det ska man snabbt kunna kolla då. Ja. Det är bara att lyfta bort. Det är bara att lyfta bort magneter. Det funkar väldigt bra. Här kan man tillbringa sina dagar. Ja. Vi får väl lyssna lite vad Emil Perjan säger när han kör här sen. Jag tänkte att vi lyfter bort matlådan. Ser man på plats där bakom. Ja, det tror jag nog. Så. Så. Nej, men vi åker väl och pratar lite, får vi se. Jajamensan, vi prover. Får börja med att se lite grann hur kranen är igång. Jag tänkte att börja den ändan. Han har varit fingrar på. Ja. Utställningar. Det var ju lätt att ändra. Ja, det var ju lätt att ändra. Får se. Nej, jag tror det säkert går. Ja. Man gillar inte när det går för fort. Och det blir ruskigt. Det ska bara flytta. Här då. Det funkar. Vi tror på det. Ja, men du heter också Emil. Jajamensan. Emil och Emil. Emil och Emil. Jajamensan. Så det är precis det här då. Så det stämmer bra. Per Hans. Perjans. Perjans. Emil Perjans. Precis. Har Perjans skog och jord heter det. Företaget. Ja. Som han driver. Och du har haft den här på test? Ja. Haft en test några veckor nu då. Och testa lite grann och hjälpa ekolog med att utvärdera lite och köra lite. Och ja. De ställer lite grejer om och så vill de ha timmar på att få fram och prova dem och se dem. Men du har kört en sån här 590 till vardags förut så att du kan jämföra lite grann. Ja, jag har kört 590 längre tillbaka här. Men jag kör 560 i dagsläget då. Ja, okay. Så, det är riktigt lika, men nästan så. Jag har väl kört ibland om 590 lite om man provar på också. 5.8 har jag kört. Det var väl förra året hade jag också ut en maskin av ekolog. Och det var 5.80. Här har du krafter, det räcker i alla fall. Här har vi krafter och räcker, det kan man då säga. Lyftkapaciteten är ju enorm, så är det. Så det man säger ju inte stopp i första taget, om man säger så. Här är väl inte så utmanande, men du sa att på förra objektet så hade du haft några rejäla granar på. Ja, det var på 2,5 kubik då, och det var så svischte så åkte de igenom. Det var ju så massäkte. Ja. Då fick man ju se vad han gick för. Så här är det väl lite missvisande kanske, om man säger så. Då. Så men jag är faktiskt imponerad av hur det kan gå i grovt. Jag tror inte det. Man har kört
mindre maskin nu ett tag och så komma i snäll grovskog då inser man ju kapaciteten med de här grejerna, så är det ju. Ja, det är makalöst. Ja, har du för mer att stanna här? Här är inte så stor grov. Här har vi nog, kan se, totalt här då. Objekt. Ja, det är bara 0,37 här på aktiva objektet, så det är inte alls något grovt sådär. Det skulle vara någonstans runt 0,35-0,40, så ja. Det slår nog upp sig lite till innan det är färdigt, skulle jag tro. Men du tar ut stolp, var det rundvirke som köpt skogen här, eller? Yes, det är rundvirke som köpte skogen, så det är stolp som jag ska plocka ut. Och stamblock även det. Okej. Men det här blir väl mest telestolp det. Ja, och så blir det kubb. Kubb, mycket kubb. Ja. Liksom. Så, kubbfabriken är med nöjd om. Vad säger du om hytten då? Ja, nog är det här ett lyft. Ett stort lyft kan jag tycka. Vad är största skillnaden? Störst är väl egentligen vart man kliver in och ur igen. Det är väl kanske största grejen med det. Men även att det är ju en lite tystare hytt, ja. Upplever jag. Lite bättre isolerad. Även lite annan belysning, lite bättre utvändigt. Ljusbilden på dem också även bättre. Sidobelysningarna lyser lite bättre och vardera håll. Även att fått bort iCannen och allting nu i datan då. Ja. Så allt ligger i samma system. Det är också någonting positivt med nya hytter. Det verkar alltså väldigt lätt överskådligt och smidigt. Liksom. Väldigt enkelt att hålla på med. Så den biten. Sen ja, det är liksom stilrent. Det finns inga extra krusiduller. Det är en startknapp och sen sitter resten på paletten eller datan. Ja. Det är liksom inte så mycket knappar. Ja, knappar är det ju, men inte så mycket på paletten och, eller panelen och det här. Så upplever att det är väl den biten. Även att det är värme i rutan då. Ja. Det är ju riktigt fint faktiskt. Det att säga. Det är ju ett stort steg där, för det är ju en riktigt negativ grej annars kan jag tycka. Ja. Få inte is på rutorna så fort det blir upplega. Och vindrutorkarna är liksom hopplöst att få ut och knacka dem titt som tätt då. Ja. Men nu är det rent både på in- och utsidan hela tiden då. Ja, det är en stor skillnad. Ja. Och även golvvärme till och med är också igen. Ja. Så det är varmt och gott åt fötterna om man vill utan skor då. Så det är ju... Är det inte helt fel? Nej, så det är en stilren hytt. Lite bättre sikt kan jag också uppleva igen. Alltså, känns som man ser lite högre också. Ja. Så, nej. Ett välbehövligt lyft kan jag tycka. Så det nog känns som att det är helt rätt. Men snön har satt sig lite här, eller? Ja. För ni har haft ganska mycket förut, eller? Det var nog runt 100 skulle jag tro ungefär. Ja. På höjden i alla fall då har det varit. Men nu kanske den har varit neråt 60. Så det har sjunkit ihop här. Ja. Så det är ju betydligt bättre i skogen överlag. Det var ju så upplega säkert sen i... Ja, var det november fram till egentligen för 3 veckor sedan så har det inte varit upplega hela tiden. Ja. Så det har ju blivit en liten skillnad om man säger så. Så det, man är glad för att den har släppt, för det är produktionshämmande. Det är många procent ner där om man säger så. Nej, nu är det lyxigt. Fina dagar i skogen. Ja, ibland är det till och med underröjt, men inte här. Nej, här var en miss i tapeten tänkte jag. Föryngringen är redan klar. Ja, det här är redan klart, så jag vet inte riktigt hur tanken var med det här. Så, men ja, lite synd, men ja, vi bara gilla läget den här gången. Ja. Med stolpen, det är skotare, det är inga problem att köra den med bara skotare. Nej, det går bra. Det är i alla fall när det är lite klenare då, funkar bra för våran del. Det är väl, när det blir lite grövre så ska man kanske ha
ja, då lär man lite större grejer. Jag själv har ju lite mindre grejer i vanliga fall. Så, mm. Men nej, det funkar bra faktiskt. Det. Nej, men det känns ju väldigt smidigt och behändigt. Du jobbar ganska nära maskinen hela tiden, men det är ja, lätt. Lätt, ja. Jag vill ha så lite krankörning som jag vill försöka, ja. Och så ha heller rullande. Ja. Maskin får rulla snällare, det är bättre än att jag sitter och kör kran liksom. Det... Jag tycker man får mer produktiv. Eller mer produktiv i timmen då. Mer kubik i timmen tycker jag man kör. Det är lika i gallring också. Maskinen ska väl nästan mer eller mindre alldeles till stilla med. Ja. Är det grova trän så, ja, då kan man väl stå till ibland. Men annars så tycker jag det ska rulla mer eller mindre. Nej, det vore otroligt smidigt. Så det är väl lite lyxigt för annan att få testa på de här grejerna som ju premiär kört, så det, så är det. Var det tufft att gå tillbaka till den gamla då? Ja, det tar emot lite grann, va? Det kan man väl erkänna. Ja. Så är det ju. Visst är det så. Har du en 10 meter stolp där då? Här har vi 10 meter. Utsynad och klar. Se hur det här funkar då. Det är väl längst för idag då. Och lägger du dem längs med vägen istället så du skiljer dem. Precis, lättare. Vill du ha rotändan mot, mot utfarten? Utfarten, jajamensan. Så blir lättare för skotan. Så. Ja, men häftigt att se när du kör. Liksom, du kan prata samtidigt som du kör. Det skulle jag, om jag skulle ge mig på det här så skulle det bli ganska tyst. Och det skulle läsa att det inte fungerar troligtvis. Ja, nej då. Så är det väl, tänkte det. Men det är inga problem att ha sysselsättning heller, för det finns så mycket behov som helst för avverkningskapacitet, kan jag tänka mig. Ja, som i dagsläget så är det liksom full fart. De lovar väl mer eller mindre 11 månader om året nu, körning liksom. Ja. Det förr var ju oftast 10,5 månad, men de är ju väldigt... Det ska fram virke hela tiden, det är väl mycket på grund av efterfrågan, och det är väl så det är. Så de vill väl